Seger hemma mot Tyresö, hemma premiären 1-0. Skönt förstår jag. Ja, det var jätteskönt. Det var en svår match och det är skönt med 3 poäng. Det var en väldigt fysisk match, upplevde man det som från läktaren. Hur kändes det nere på planen? Jo, det blev fysisk. Planen var inte så bra som man kunde ha önskat. Så det blev en mer topp och mycket närkamper istället för kanske skönt spel. Inför matchen så pratades det en del om kampen kring mittfältet och just hur vårat defensiva mittfält skulle fungera som motvikt mot deras offensiv. Och det funkade ju onekligen väldigt bra. Jo, alltså jag tycker det fungerar okej. Vissa perioder så kommer de ju att spela runt om oss, men jag tycker ändå att vi har ganska bra koll i stor del av matchen. Och 3 poäng känns naturligtvis jätteskönt. Ja, det blir skönt att sova i natt.